Varmt välkomna till presskonferensen efter matchen mellan Linköping och Luleå. Vi börjar med bortalagstränare Henrik Strid, din analys av dagens match. En tuff match, hård match, mycket känslor där ute och två lag som krigar hårt för poängen tycker jag. Nöjd med hur vi startar matchen och vi genomför första och tycker andra perioden också. Vi drar på oss lite för mycket utvisningar, eller alldeles för mycket utvisningar. Blir för mycket spel i special teams. Många får sitta och bli kalla så det blir orytmiskt. Det tycker jag väl döda oss lite grann. Och sen tycker jag väl inte, man får inte säga att någon är dålig, men jag säger att om de är obra då, tycker jag de som hade färgglada tröjor på sig då. Vi har åtminstone tre solklara höga klubbor som ingen utav dem ser. Nu vart han ju ensam på sista perioden, så då får vi ursäkta dem för det då. Men jag tycker vi får ingenting med oss. Vi drar på oss klantiga utvisningar, men jag tycker vi får absolut ingenting med oss heller. Och det sen tycker jag några av utvisningarna vi får är utvisningar, men det är för tuffa straff tycker jag. 5 minuter. Vi har en situation, man måste också kunna ta emot en tackling där ute. Var beredd på att det kommer spelare, även fast man spelar 5-4 måste man vara redo på att det kommer en spelare och vill tackla en. Vi har en situation på slutet när Little satsar otroligt hårt på att tackla Pontus Andreasson. Andreasson ser han och lägger sig ner. Det är ett smart spel av Andreasson och klarar sig förmodligen från en hjärnskakning. Fler skulle behöva ta efter och göra det. Var beredd på isen. Men, Linköping vinner rättvist. De tar vara på sitt powerplay-spel till slutet och det dödar oss i sista perioden när vi ska göra en Porsche. Så att, får gratulera Claes och Linköping till 3 poäng. De är bra. Tack så mycket. Claes Östman, din syn på matchen? Jag känner väl samma sak som Henke. Det är mycket kampkänslor. Det är två lag som går för det ordentligt. Jag tycker om hur vi hanterar det. Jag gillar att vi kan spela i den här hettan utan att tappa huvudet och hålla disciplinen. Så det tycker jag är bra. Jag tycker vi börjar hantera såna här tillställningar bättre och bättre. Börja bygga någonting i laget där vi är bekväma att spela i både högt tempo och med mycket närkampsspel och känslorna utanpå. Så det tycker jag är bra. Skönt såklart också att få utdelning i powerplay på slutet där och kunna vinna. Så att en härlig lördag för oss. Nöjd med våran prestation. Tack så mycket Claes. Har vi några frågor? Då tackar vi så mycket och avslutar presskonferensen där.